Välkomna till Katarina Stiftelsen, mötesplatsen för öppna, tvärtänkande samtal över åsiktsgränserna i samhällsfrågor och livsfrågor. Och jag som säger det heter Michael Bjerkhagen och är direktör för Katarina Stiftelsen. Vi kommer efter själva panelsamtalet också att bjuda in auditoriet att ställa frågor. Och här är vi lite stränga på att man ställer just frågor. Man håller inte ett eget miniseminarium. Även om det är säkert mycket intressant att berätta här och svara än. Men för att ta hänsyn till varandra och den tid vi får med så många som vill dela på tiden, så ställer det stora krav. Så ställ en kort och direkt fråga till panelen. Den här sammankomsten spelas också in och läggs ut på webbsidan katarinastiftelsen.se. Där kan ni också följa oss framöver och se när vårens program kommer i januari. Men alltså det här läggs ut på webben, så följ oss också på katarinastiftelsen.se. I våras så hade frilansskribenten och författaren Anders Matlein en understreckare i Svenska Dagbladet med rubriken "Myten om självhjälp har ersatt religion". I sin understreckare så utgår han från den brittiske psykologen Stephen Breyers bok Psyksnack, stick hål på självhjälpsmyterna. I boken riktar Breyers kritik mot självhjälpsindustrin och vissa former av nyandlighet. Matlein lyfter bland annat fram att det enligt Breyer finns försvinnande lite kvalitetskontroll inom självhjälpsvärlden. Och att vi genom det han kallar för psyksnacket riskerar att bli än olyckligare när vi misslyckas med att nå de mål vi övertygats om finns inom räckhåll. Och att självhjälpsidéer fyller tomrummet efter en övergiven tro i ett sekulariserat samhälle. Stämmer verkligen det som Breyers hävdar, eller ger han en alltför negativ och mörk bild av självhjälpsböcker? Sopar självhjälpsvärlden under mattan grundvillkoren i livet, som till exempel sjukdom, förlust, sorg och död? Skulle vi må bättre om vi ivrigt slutade försöka vara lyckliga? Fyller självhjälpsidéer tomrummet efter det att gudstron fått mindre plats i samhället och i människors liv? Frågetecken. Kort sagt, har myten om självhjälp ersatt religionen? Om det nu är en myt, vill säga. Och jag säger varmt välkommen till Åsa Nilssonne, som har varit flera gånger på Katarina Stiftelsen. Du är psykoterapeut och professor i medicinsk psykologi. Ja. Tack. Och vi säger välkommen till Johan Kullberg som är professor i psykiatri, psykiater, författare. Och till biskop Caroline Krook som är terapeut också. En varm applåd för våra inledare. Sätt mig här. Varsågod. Ja, då är tanken att var och en av oss ska få inleda och berätta lite ur vilket perspektiv vi närmar oss de här frågorna. Jag skulle börja med att säga att Stephen Breyers har själv skrivit en självhjälpsbok som inte är den här Psyksnack. Ljudet är inte på. Ja, det lyser grönt på den här och den borde lys. Det borde höras. Det gör det inte. Nej? Ska vi pröva våra andra då? Nej, den här verkar inte heller vara så... Men har vi inte någon ljud? Vi sa just att ljudet var så bra här. Den ska på. Sådär. Hörs det nu? Ja. Stephen Breyers har själv skrivit en självhjälpsbok och det verkar som att han, när han tittade på konkurrensen, blev bedrövad över vilken låg kvalitet den håller, som du var inne på. Mm.
Och det är inte så konstigt därför att de som sitter och ger ut de här självhjälpsböckerna, det är redaktörer på bokförlag. Hur ska de kunna göra en kvalitetskontroll av en bok som kommer med någon slags titel som till exempel Befria din inre kvinna eller något av någon karismatisk människa som tycker att hennes liv har blivit mycket, mycket bättre sen hon befriade sin inre kvinna och vill berätta för alla andra hur det går till. Men om man ser det ur ett professionellt perspektiv så är många av de här böckerna inte särskilt användbara. Och min uppfattning av Stephen Briers idé med boken var att varna folk, alltså att hjälpa dem med lite konsumentinformation. Han försöker varna mot dålig självhjälpslitteratur, sen är han inne på att bra självhjälpslitteratur naturligtvis har sin plats. Så det är väl lite en modifiering där. Men jag skulle fundera lite över just, som du var inne på, att människolivet rymmer ju, allas våra liv, rymmer ju en del tråkiga saker. Alltså folk blir sjuka, vi blir sjuka, vi blir äldre. Det händer saker som vi hellre hade sett att de inte hade hänt. Vi är oroliga, vi är ledsna, vi är bekymrade över vår egen ofullkomlighet och så vidare och så vidare och så vidare. Och vad sjutton ska man nu göra åt det? Och hur man tänker kring det beror ju väldigt mycket på vad man tror att det beror på. Jag gjorde en del av min läkarutbildning i Marokko där folk generellt sett är ganska religiösa och även bott i Etiopien där folk också har en tendens vara väldigt religiösa. Och där det väldigt ofta är på något sätt självklart att händer det någonting så är det Guds vilja. Om jag bröt benet så berodde det inte på att jag var klantig eller att någon annan hade grävt en grop och inte satt upp en varningsskylt, utan det berodde på att Gud på något sätt hade tänkt att det fanns någon mening med det här, och sen så låter man det vara med det. Och om man nu tror att saker och ting, alltså den sorgen och den svärtan och de sjukdomar och så vidare som drabbar oss kommer någon annanstans ifrån, från Gud till exempel, eller om man tror att de kommer bara av slumpen, eller om man tror att de kommer på grund av någonting som man själv har gjort, så får det ju väldigt stora konsekvenser för vad man sen försöker göra. Vart går man med sin sorg och sin smärta och sin sjukdom? Går man till ett sjukhus? Går man till en kyrka? Eller går man kanske till självhjälpsdelen i bokhandeln och köper en självhjälpsbok och går hem och sätter sig med den vid kaffebordet och läser? Och i min värld så är det ju, hänger ju det här ihop. Tror man att AIDS-epidemin till exempel beror på att Gud vill straffa människorna, det gör man som många etiopiska präster man ber. Det är ju det mest adekvata sättet att bemöta epidemin. Tror man att epidemin beror på att folk smittar varandra med oskyddade samlag, då går man ut och delar ut kondomer och informerar. Och tror man att det handlar om att göra någonting själv så kanske man prövar, det finns ju massor med saker som man kan göra, påstås det, för att bota sig själv, hela sig själv, om man då tar på sig det ansvaret. Så jag tycker det är en extremt relevant fråga att fundera över vad är den relevanta nivån så att säga för att försöka att hantera de motgångar som vi råkar ut för i livet. Så det är bara jag vill säga. Får jag pröva om den här mikrofonen går? Annika, får jag be dig komma fram och skruva upp ljudet, för jag har tummen mitt i handen och kan inte anläggningen. Men nu fungerar det nog, tror jag. Ja, även ni som står i dörren hör för närvarande. Ja, det var skönt. Och kanske om någon utav gänget på Katarinastiftelsen vill så småningom öppna ett fönster, för det kommer bli väldigt varmt. Ja, det var lite prosaiska inlägg i detta. Ja, det här med självhjälp och självmindfulness och massor av olika ord som ibland betyder helt olika saker, ibland betyder det samma sak, ibland har man behovet av att säga, men vad menar du när du säger det ordet? Vad menas med det? Och då känner jag att väldigt många saker har man sagt väldigt länge, precis likadant egentligen. Jag själv kommer ofta tillbaka till ett ord av kyrkofadern Augustinus som var på slutet av 300-talet i norra Afrika. Och han präglade den västerländska kristenheten väldigt mycket. Han säger så här:
överlåt det förflutna åt Guds barmhärtighet, nuet åt Guds kärlek och framtiden åt Guds beskydd. Det är ungefär som det där som det stod på mormors bonad. Gårdagen är förbi, morgondagen har du ej sett, idag hjälper Herren. Och det ska jag fråga Åsa om, är det där inte så småningom när vi samtalar? Det där är väl en sorts mindfulness egentligen, att leva i, leva i nuet och ta vara på den stund som är. Inte gräma sig över gårdagen, inte oroa sig för framtiden. Denna stund, vår bästa stund är nu. Bästa stund är nu. Och då funderar jag så här på, framförallt gjorde jag det när jag var biskop och ledare för ett kansli. Vad står vårt omättliga behov av riktlinjer, policydokument och värdegrundshandlingar för? Vad står det för i vårt samhälle? Den otroliga mängd av policydokument, riktlinjer och värdegrundshandlingar som ska produceras som gör att vi inte hinner arbeta. När jag började arbeta så hade jag inte några minsta svårigheter att begripa vad jag skulle göra och varför jag skulle göra det. Det är klart att jag gjorde det som präst, men jag tror att det var likadant för dig som läkare eller något. Vi förstod ganska väl vad... Vi hade en etisk grund att stå på. Vi behövde inte en oändlig mängd av värdegrundsdokument och policydokument. Och då frågar man sig, vilka värden är det vi vill slå vakt om i en skakig värld? Skakar det så mycket omkring oss så att vi måste få ner på papper på något sätt? Vilka värden är det som är viktiga värden som vi vill slå fast när vi inte har 10 Guds bud i bakhuvudet? När vi inte har religionen och de etiska funderingarna om rätt och fel, om vi inte har dem, då behöver vi andra policydokument och då blir vi aldrig mätta på de där dokumenten. Vi är hela tiden på spaning efter en etik som flytt. Och då så frågar vi, vad betyder ordet som ansvar, civilkurage, andlighet. Och då kan man säga att Stephen Bryan, som vi då återkommer till. Jag ska bara vänta på det. Det är bättre att du öppnar med en gång. Ja, ja, men öppna utan att få samma fönster. Så. Får vi se om vi blåser bort här. Ja, då säger den här Stephen Bryers, han sätter de klassiska dygderna som motpol till självhjälpslitteraturens egofixering. Självhjälpslitteraturen som talar om allting ordnar sig bara du har tillräcklig självkänsla. Allting ordnar sig om du verkligen förstår att älska dig själv, självkärlek och vad det betyder. Och då talar han istället, förstår ni. Nu ska ni höra på. Behärskning. Ja, det behövde jag lära mig mycket av. Oj, oj, oj. Ödmjukhet. Men vad är nu det? Förnöjsamhet. Hallå? Ja. Vi hör inte här borta. Nej, men vad tråkigt. Här sitter jag och försöker formulera mig. Är det ingen som hör där borta? Är det ingen som hör? Jag frågade om ni hörde. Ja, men jag... Det där med behärskning. Jag får öva på det där med behärskning. Är den här micken bättre då? Jag talar ju så högt och tydligt. Är det bättre nu? Ja. Det var bara, det rinner i mikrofonerna. Och det är ditt fel, Michael. Bara för du sa att vi har så bra mikrofoner. Vi har så bra ljud. Du utmanade. Nej, men jag tror att det... Det är någonting med att man ska hålla den lite närmare munnen. Det är mitt fel. För den här är det utmärkt ljud. Det är det mitt fel. Ska jag ha lite handläggning här. Ska ha en limon. Okej. Nu går jag tillbaka till de där orden om självbehärskning som jag skulle behöva lära mig så mycket om. Ödmjukhet talar han om. Förnöjsamhet. Tacksamhet. Och jag lägger själv till ett ord till.
rättrådighet. Ord som vi har tappat bort helt och hållet. På lunchekot idag så sa man att 40% av alla sjukskrivningar just nu är relaterade till psykisk ohälsa. 40%. Varför mår vi så dåligt när vi har det så bra? Varför mår vi så dåligt när vi har det så bra? Och då så finns det ju inga enkla lösningar på komplexa problem. Men alla människor ställer i grund och botten samma frågor. Jag ska säga de frågorna, sen kan jag komma tillbaka till det, för min inledningstid är nämligen strax ute. De tre frågorna lyder: duger jag? Och det handlar om kompetensen. Är jag älskad? Och det handlar om relationerna. Finns det en mening med mitt liv? Och det handlar om existensen, meningen. De två första frågorna kan kompensera varandra tillfälligt. Svarar jag nej på, är uppsagt på jobbet, arbetslös, känner mig värdelös, jag duger inte. Och så kan det kompenseras av att när jag står på tamburmattan hemma finns det någon som tycker om mig, vare sig jag har ett jobb eller inte. Och motsats, om jag upptäcker i skrivbordslådan eller i telefonen alla de där samtalen till den andra som jag inte trodde fanns och förstår att jag är undanskjuten, äktenskapet, relationen går i kris, så kan jag åtminstone tillfälligt känna men på jobbet är jag i alla fall någon, där duger jag. Svarar jag nej på båda frågorna, då kommer frågan: vad är det för mening med mitt liv? Och svarar jag nej på alla tre frågorna, duger jag, är jag älskad, finns det en mening med mitt liv? Ja, vad händer då? Då återstår bara ett hörn. Då kan man inte leva. Då kommer den psykiska ohälsan, som i värsta fall slutar med självmordet. Och kanske man då försöker, precis som när man är cancersjuk, naturligtvis att hitta all hjälp man kan få. Vare sig man tror på att gå tre varv baklänges i månsken runt en tall, så kan man ju pröva de döden i alternativet. Man kan hitta på vilka metoder som helst som en sista halmstrå. Och det kan man göra också i sin psykiska ohälsa. Det kan finnas väldigt, väldigt många halmstrån innan man hittar fram till de där orden som kanske mest av allt är förnöjsamhet. Att känna förnöjsamhet och tacksamhet. Och det behöver man kanske inte några kurser för att hitta. Det kan man bara hitta inom sig själv. Och menar jag i religionen. I den kristna tron. Det är vad jag tror. Och då lämnar jag över och kommer eventuellt tillbaka. Hörs jag när jag pratar nu, eller måste jag ta extra hjälpmedel? Hörs utmärkt. Ja, men det... Du, det var nere i hörnet det var frågan om, inte vad du tyckte. Ja. Ni får ropa till, men gör det ganska tidigt så jag slipper att ta om alltihopa bara. Hör ni? Ja. När jag fick den här frågan och började fundera på den så tyckte jag att det var intressant. Det här måste man ju verkligen kunna tala om. Antingen religion eller också självhjälp. Men sen tänkte jag på uttrycket myten om självhjälp, har den ersatt religionen? Och det är ett ganska nedsättande begrepp om självhjälp, och det är huvudsakligen myter om självhjälp. Eller vem kan skilja på en myt om självhjälp och äkta självhjälp? För det finns, som du sa, otroligt lite utvärderat här. Och jag tror att människor gör det de tror ska vara bra. Och det är svårt att säga då.
finns det en myt om religionen också som kan ersätta självhjälp. Tvärtom alltså, kan religionen vara ett opium för folket? Och när är den det? Vem är det som talar om vilken sorts religiositet som är någonting att ha? Och vilken som är en myt som inte är användbar? Så att både våra psykologiska självhjälpsutövare och prästerna har anledning att tänka på det här. Det finns god religiositet, det finns ganska vissen sådan. Och det finns god självhjälp och det finns ofungerande självhjälp eller till och med destruktiv självhjälp. Så att här blir jag då lite förvirrad. Och vad är det som vi pratar om? Hur ska vi definiera det här? Men jag tänkte inte vi ska hålla på och definiera allt för mycket, utan det är det är liksom bara att hoppa på det hela. Kyrkan och prästerna har ju ganska få besökare idag, det vet vi. Och det har varit en chock för kyrkan att möta modernismen med omtänkandet, ifrågasättandet och så även då postmodernismen måste vara ännu värre. Men modernismen är den stora utmaningen för kyrkan som jag tycker att de inte har riktigt kommit till fatt eller hittat en dialog till. Utan man försöker många gånger i kyrkan tala på samma sätt som man gjorde för 100 år sedan. Och det håller inte. Och det tunnar alltså ut inom kyrkorna. Vad ska en god självhjälp göra för någonting? Ja, den ska ge ett verktyg för livet kan man säga. Att kunna ta tag i vår hopplöshet. Och de här tre punkterna som du berättar om, Karin. De har ju hört dig berätta om en gång tidigare. Jag tycker det är så jättebra. Alltså de täcker en hel del faktiskt. Alltså om jag duger eller inte. Jag älskar det eller inte. Finns det en mening med mitt liv? Och där kan vi då behöva få hjälp att få verktyg, att få uttrycka det här. Alltså vad är det här för någonting? Är det faktiskt att jag inte har någon livsmening som är att jag är så betryckt? Eller att jag ständigt går och tycker att jag inte duger? Och är oälskad? Och det är klart att ibland så är det i livsperioder där vi är utvecklingsmässigt sett händer det saker med oss. Där alla de här frågorna dyker upp på ett helt nytt sätt. Till exempel frågan om vad är det för mening? Och är jag älskad? Och man brukar ibland prata om, åtminstone brukar jag göra det ibland, om medelålderskrisen som är någon slags sammanfattning utav en paradigmskifte inom livet. Alltså när vi vänder ifrån att vara barn och bli vuxna och kan tycka att varför hade jag en sån taskig barndom? Varför var morsan så mycket borta? Varför söp farsan? Och varför fick jag inte studera ordentligt? Alltså det finns massor med saker som man verkligen med fog kan lasta sin uppväxtmiljö för. Varför har jag inte kommit upp i en högre samhällsklass från början och så vidare. Men när man börjar komma i 30-40 års åldern så kan man då börja tycka att det här misslyckandena är tunga nog. Och vad ska jag göra åt det här? Men där är det alltså viktigt kan man säga att människan i sådana här lägen ska kunna få lägga det här. Det går inte att någon annan kan inte göra det bättre för dig. Du har den här utgångspunkten och på gott och på ont. Ingen kan fixa till ditt liv. Utan det enda som kan göra det är du själv. Och det är en hård syn att den här hjälpen inte ges av någon annan. Vi kan få hjälp att analysera, att förstå, att förhålla oss till taskheterna från när vi var små. Men att ändra på det hela, det är vårt eget ansvar. Det kan ingen annan göra för oss. Och det är det som jag kallar för paradigmskiftet. När vi kommer över
i en finalistisk upplevelse. Vi ska ju dödliga. Den upptäckten kommer då i medelåldern. Och att vi kan inte räkna med någonting nytt, särskilt säkert i alla fall. Och då måste vi hitta dels försoning i våra liv och dels se vad är det gott i livet och inte bara vad är taskigt i livet. Jag tror att väldigt mycket av depressivitet utvecklas i de här åren. Och sen så, för de flesta går det här över ganska bra. Men vi vet också att självmordsfrekvensen är maximal vid 38 års ålder. För män, för kvinnor är det lite annan åldersnivå. Men det är alltså ett uttryck för här är någonting som händer, va. Och här måste vi ha mycket hjälp att förklara och komma vidare. Dels i de här livskriserna och sen har vi de traumatiska, alltså det som händer oss när folk som vi älskar dör. När vi själva håller på att bli sjuka, allvarligt sjuka. När det går oss emot på allvarliga sätt och så vidare. Och där handlar det också om att hur ska vi förhålla oss till det här? Ska vi bli bittra och tycka att vi bara är förföljda av livet? Eller ska man kunna gå vidare? De djupa, svåra sorgerna, hur förhåller man sig till det? Det måste få sin tid. Och det går, en djup sorg går aldrig över. Men vi måste lära oss att förhålla oss till det här istället. Så att de här olika utmaningarna, det är det som självhjälpen måste kunna lära oss att hjälpa oss själva inför de här. Och det måste också religionen kunna göra, om den ska vara någonting att ha. Att stödja försoning, öka modet att leva igen. Och hur ska vi se vad som är rimligt och rätt, som vi får höra ifrån kyrkan eller ifrån religionen? Och hur ska vi kunna sålla ut vad som är rätt eller vad som är snack ifrån självhjälpsböckerna och ifrån de terapeuter som vill tala om hur man ska leva? Båda behövs. Självhjälp måste vi alla ha och lära oss att göra. Det är någonting som ligger i våra gener, att vi ska utveckla en fungerande självhjälp. Och vi kan behöva stöd med att hela tiden få stöd av förklaringar och så. Och en del måste vi ta ytterligare hjälp för att kunna utveckla. Så vi får de här verktygen. Och jag tror ju inte, jag är inte alldeles säker på att vi har folk är mer ledsna idag än när de var för 50 år sedan. Men däremot så har vår tröskel, tror jag, för att känna frustration, för att känna olycka, sänkts ganska mycket. Vi jämför oss mycket mer, vi får en fantastisk ström utav information från nätet, hur vi ska se ut, hur vi ska bete oss, vem som är lyckad och framgångsrik. Det är en oerhört mycket högre konkurrenssituation idag för ungdomar än förr. Jag tror att ungdomsåren, puberteten, adolescensen är helvetiska tidsperioder för väldigt många, både pojkar och flickor idag. Det har det väl alltid varit, det är förjävligt att vara ung, säger Hjalmar Söderberg. Men jag tror det är ännu jävligare idag för många. Just därför att förväntansnivåerna är så absurt höjda. Och hur ska vi förhålla oss till det här? Vem kan hjälpa den unge att få en rimligare självsyn och att kunna få ett livsmod som är? Och där tror jag jag kan se många som har gått i en väldigt bra konfirmandundervisning till exempel, hur de verkligen har fått hjälp att få balans på det här. Och det finns också många som har kunnat gå i en bra terapi som också har fått hjälp med balansen. Men som sagt, jag tror att det här är inte, behöver inte vara svårare att leva idag, mer komplicerat. Men det var svårt tidigare också, fast på många andra sätt kan hända. Jag stannar där också då. Jag tycker att, får jag hoppa in bara?
Jag tyckte det var intressant det här du sa på slutet. Att folk inte är mer ledsna idag än de var förr i tiden. Jag tror att det är så. Ja, och Michael sa i sin inledning, lite citerat från den här författaren. Skulle vi må bättre om vi slutade försöka vara lyckliga? Är det alltså målet att vara snygg och framgångsrik och rik? Och bilden av att så här ska man se ut när man är lycklig. Och strävar vi efter den bilden, då når vi inte dit. Alltså är vi olyckliga. Under det att för 100 år sedan eller mindre än 100 år sedan så hade man inte den. Där visste man att livet gick upp och ner och att kor dog och att vi blev svält och hungersnöd. Och sörjde naturligtvis över det, men livet måste gå vidare. Det fanns ingen utväg, för man hängde sig väl i vävorn ibland också. Men att man liksom kände att de andra ungarna skulle ha mat på bordet även om ett barn hade dött. Men är det bilden av att sträva, att vi har en annan bild av vad det betyder att vara lycklig som gör oss olyckliga? Jag tror alltså, har man målet att vi ska vara där uppe, så kommer vi ständigt ha en skillnad mellan vad vi är och dit upp. Och där uppe är en icke-realistisk, det är av kan man säga, krafter inom ekonomin som sprider den vetskapen, den kunskapen att här uppe vi ska vara, medan den vanliga människan är här nere. Och att då blir det fel hela tiden. Mm. Och delvis är det ju en socioekonomisk fråga, nästan en politisk fråga, eftersom vårt samhälle för närvarande är byggt på att vi ska konsumera. Vi ska köpa mera, mera, köpa mera, köpa mera. Och då måste vi skapa en längtan efter att köpa mera. Och då blir det en sorts religion. Att bara att handla, att tro att vi är lyckliga när vi handlar en ny blus, en ny skjorta, nya skor. Och att det ger en liten lyckokick ett stund och sen så ska vi ha hela tiden ha mer och mer. Vad säger du om det här, Åsa? Du har inte, och det har ju inte boken heller, religionsperspektivet på de här frågorna. Vad vill du säga om det här? Vill du ha den, Åsa? Ja, för det första, det här, nu har jag fått låna, jag har fått ta över Michaels mick och den visar sig inte ha könsfördomar så att den funkar för mig. jag tror att vi ska vara försiktiga med att tänka att förr i världen när man inte hade tv och man inte hade idol så var saker och ting mycket bättre för att man inte strävade efter någonting ouppnåeligt. Man trodde ju länge inom psykiatrin att de här glada afrikanska bönderna som gick där och plöjde sin åker och aldrig hade utsatt för civilisationens hemska inverkan, att de skulle må psykiatriskt sett mycket, mycket bättre. Men det visar sig att de har ungefär samma problem som vi. Nyblivna mammor blir deprimerade. Det finns folk som blir paranoida och ångestfyllda och så vidare. Så att det här med att leva i ett samhälle som inte är så, när man inte bearbetas, är uppenbarligen inte något skydd mot att ställa höga krav på sig själv och att vara missnöjd med att saker och ting är som de är. Det verkar snarare vara så att vi människor ständigt vill mera. Och jag är verkligen ingen expert på Bibeln, men jag tycker mig minnas att det står någonting om att man inte ska trängta efter någon annans fru och tycka att hon är bättre och vackrare. Det är budordet. Och det kan man precis. Det säger egentligen bara att det behövs egentligen bara två par för att man ska börja snegla på den andra och tänka att ja, men det hade ju varit bättre. Men jag skulle vilja gå tillbaka till ett ögonblick till dina tre frågor. Därför att jag tror att jag vet vad Stephen Burrows hade sagt om de här frågorna. Den första frågan var, duger jag? Mm. Och då tar du exemplet att man inte behövs längre på jobbet. Och då hade han sagt, men vem är det som ska bestämma om jag duger? Kan jag inte jobba på mitt gamla jobb så finns det säkert någonting annat som jag kan göra som är meningsfullt. Det finns någon annan kontext där jag kan behövas. Det är inte så att jag ska låta någon annan sätta en stämpel, duger inte längre, och sen ska jag sitta och godta den. Nästa fråga är jag älskad? Och han skulle säga att det spelar faktiskt ingen roll, det viktiga är om du älskar. Se till att göra det. Och tackar. Och den tredje frågan var det här med vad är meningen med alltihopa? Då hade han antagligen sagt att det kan man sitta och filosofera över hur länge som helst.
Och gör man det på bekostnad av att vara ute och umgås och leka med barnbarnen eller mata fåglarna eller vad man nu kan tänkas vilja göra, så kommer det inte att leda till en bättre livskvalitet. Så att han försöker ju på något sätt lägga tillbaka makten i folks händer och menar att som du var inne på också lite, fast inte går igenom i de här frågorna, att vägen till en konstruktiv inställning till livet inte går via fokus på en själv, utan att går mer via fokus utåt. Och jag vet inte, jag anade en mindfulness-fråga i din bonad. Att man inte skulle gräma sig över det förflutna och så vidare. Och får jag utveckla det en aning? Ja, absolut. Därför att det är en idé som folk, för de av er som inte vet, så har jag skrivit en självhjälpsbok om mindfulness. Och jag saknade det lite när du sa att det finns folk som har gått till konfirmationsutbildning som har hjälpt dem. Och varför har jag gått i psykoterapi? Du sa ingenting om att det finns folk som har läst en självhjälpsbok. Av dig. Av vem som helst. Men jag råkar alltså ofta ut, det här är inte skryt utan det här är ett inlägg i debatten. Jag råkar ofta ut för att folk kommer med en tummad bok och så säger de att den här boken har hjälpt mig så mycket. Eller den här boken har räddat mitt liv eller något sånt där. Så jag är helt övertygad om att en bok är ett legitimt sätt att skaffa sig helt om redskapen som du talade om. Sen gäller det att varje person får hitta sin väg. Men i alla fall, det finns en myt om mindfulness som är att det handlar om att man inte ska gräma sig om det som har varit och inte oroa sig för framtiden utan fokusera sig på nuet. I själva verket så är det snarare så att man inte ska låta sig störas av det förflutna. Man ska naturligtvis inte gräma sig, men om vi tänker oss att Johan och jag sitter och pratar med varandra och hela tiden så påverkas jag av att en person som liknade Johan väldigt mycket var väldigt otrevlig mot mig för 4 veckor sedan. Och då sitter jag och reagerar känslomässigt, inte på Johan, utan på den här andra personen. Vilket naturligtvis stör mitt och Johans samtal. För människor som har råkat ut för trauma, vilket är ungefär 20% av den kvinnliga befolkningen, fick jag reda på igår när jag var på en dag om våld. Att 20% av kvinnor har man gjort en ny studie. Det finns en rapport då från våldsförebyggande rådet eller något sånt där. Alla de kvinnorna har naturligtvis inte råkat ut för allvarliga trauman, men har man råkat ut för allvarliga trauman så kan en konsekvens kan bli att man just har svårt att hålla isär det som har varit och det som är. Det förflutna tränger sig på, det förflutna förstör för en i nuet. Det förflutna gör det omöjligt för mig att relatera förtröstansfullt till dig därför att någonting har hänt. Mm. Och det är det man vill komma åt med mindfulness. Man vill inte att de här sakerna som har hänt tidigare ska få fortsätta att förstöra. Och det är något helt annat än att gräma sig. Så att det var bara det lilla frågetecknet som jag ville räta ut. Men jag har en fråga till er båda egentligen, och det ser ni i era verksamheter att det finns en plats för självhjälpslitteraturen? Rekommenderar ni folk att läsa en självhjälpsbok ibland, i så fall vilken? Nej, jag hinner aldrig med det, för det är så mycket annat att prata om tycker jag. Säkert borde jag göra det. Jag har inte gjort någon sån rekommendation någon gång faktiskt. Men inte ens en skönlitterärbok? Inte ens en skönlitterärbok? Jo, det har jag gjort många gånger. Men i självhjälpslitteraturen sa du. Ja, men all litteratur är ju självhjälpslitteratur. Ja. Det finns en speciell avdelning som vi kallar för självhjälpslitteratur och sen så har vi skönlitteratur. Okej, tror du inte, det med, du är ju själv skönlitterär författare, vill du inte att folk ska få med sig någonting när de läser dina böcker? Jo, gärna det, om de vill det. Det är Åsa, vad är självhjälpslitteratur om du skulle definiera begreppet? Alltså jag har som ni förstår ett ganska vitt begrepp. Ja, jag anser att Shakespeare är självhjälpslitteratur. Jag anser att Ibsen är självhjälpslitteratur. Mm. Därför att en kvinna som går och ser ett dockhem och som kommer därifrån med någon slags idé om att livet skulle kunna se annorlunda ut, med någon slags idé om att jag har faktiskt rättigheter som jag inte har förstått att jag hade, och skyldigheter gentemot mig själv som jag inte förstod att jag hade. Om inte det är självhjälpslitteratur så vet jag inte vad det är. Men om någon kommer till själasörjaren och har läst Bibeln och säger att jag tror jag har varit i ett Getsemane örtagård med den ångest jag känner,
om man, är det då också självhjälpslitteratur? Jag kan inte texterna. Nej, men skulle det kunna vara rätt, det låter ju så rätt hypotetiskt utifrån. Ja, alltså, har man hittat någonting som har givit en sinnesro eller ett nytt perspektiv eller som har givit det man upplever en innebörd som gör att det är lättare att bära, så skulle jag säga absolut att det är litteratur. I och med att man har kunnat tolka texten själv. Alltså jämfört med att någon annan sitter och säger att den här texten betyder det och det, du får inte läsa den själv, du får inte själv fatta några beslut. För då är det inte det längre. Ja, men då, det blir ju meningslöst tycker jag. Om vi, då, för då är ju allting, då finns det ju, då är konst självhjälp, då är drama, då är det, då är den här diskussionen inte intressant tycker jag, därför att då är ju precis det här att svaret finns inom dig själv, det är ju det absolut viktigaste som vi överhuvudtaget har att säga. Att du behöver inte fara till Indien och leta någonstans och gräva där, eller du behöver inte gå till den och den gurun, du har svaret inom dig själv. Och det kan jag få hjälp av att hitta genom konst och litteratur och med skönlitteratur och poesi. Och det är ju otroligt viktigt. Det är otroligt viktigt. Så att om vi säger att självhjälpslitteratur är allting som jag får hjälp av, då är det ju allting. Då menar jag att för att den här diskussionen ska bli intressant så måste vi snäva in vad menar vi egentligen. Inte mena hela livet. Vad är din främsta kritik mot så kallade självhjälpsböcker, Carrie Klok? Du känner ju Bibeln väl, och det är många som gör det som kommer hit. Och då tänker jag på den här berättelsen med en liknelse med en man som hittar den ena hittar en skatt i en åker. Han var inte alls beredd på det. Han bara gräver och så plötsligt så har ingen aning om det. Så när han står där och gräver så hittar han någonting fantastiskt. En skatt i en åker. Och den andra i samma berättelse. Han åker land och rike runt för att hitta en dyrbar pärla. Och han åker och han åker och han letar och han letar. Och när han hittar pärlan är han beredd att ge allt för just den pärlan. Men han har famnen full av tomma musselskal. Och innan han hittar pärlan. Och då kan jag känna ibland att jag ser så många människor som står med famnen full av tomma musselskal. Som inte har hittat pärlan. Och som ger ut pengar och tror att massor av pengar ibland. Och massor av tid och massor av arbete och massor av kraft för att hitta pärlan. Men det de får är tomma musselskal. Så kan jag känna. Vad säger du inför det? Vad tänker du inför det också? Ja, det är precis det Stephen Breyer säger. Det är det. Ibland får jag en känsla av att den främsta kritiken egentligen inte är om själva böckerna, utan om en syn på samhället och sig själv. Att där man är, ja, att det är lite grann kritik mot ensamme bäste dräng, eller att det finns en övertro på individens styrka, som att det är det kritiken riktar sig väldigt mycket mot. För att det speglar inte riktigt verkligheten. När vi föds är vi helt utlämnade åt andra. När vi åldras och när vi en dag ska lämna detta livet, så är vi för det mesta också väldigt utlämnade åt andra. Och då tror jag inte att det är ett självhjälpslitteratur nu, enligt min ganska snäva definition, som är då att så här ska du göra för att må bra. Det är vad jag menar med självhjälpslitteratur. Så dit räknat jag vid. Men jag undrar om det räcker då. Men jag tror att kritiken många gånger kan handla om övertron på individens styrka. Jag tror att det delvis håller på att förändras i vårt samhälle idag. Men jag tror att det har funnits väldigt länge en sådan uppfattning. Men om jag får anknyta till en tidigare fråga om religionen då, eftersom det har stått självhjälp kontra religion. Vad är det, hur ska vi förklara, eller vad kan man göra någonting åt att faktiskt, det är inte så många som går i kyrkorna idag. Och det är inte så många som har kontakt med prästerna. Och konfirmationen minskar och avtar. Om vi ska kunna förvänta oss att kyrkan ska ha en betydelse för, ja, ska bygga upp en sorts själsligt kapital eller en styrka.
att bygga upp en självhjälpsförmåga. Vad är det som för fel då? Varför händer inte någonting i kyrkan av spåret så att säga? I och för sig så tror jag inte att kyrkan är av spåret. Vi är den ojämförligt största folkrörelsen i Sverige. Över 50% är ändå med i kyrkan. Vi går ungefär lika mycket i kyrkan som vi gjorde på 1800-talet. Jag såg ungefär var 20 svensk går i kyrkan. Jag blev oerhört förvånad på undersökningen. Men det är alltså inte så att vi går väldigt mycket mindre i kyrkan nu än vi gjorde förut. Och vi når alltså otroligt mycket folk och vi får inte ha en självbild av att det går bara ut för, för det gör faktiskt inte det. Det gör inte det. Och din bild av att präster predikar som de gjorde för 100 år sedan, det fattar jag inte var du har fått ifrån. Det var ju i så fall väldigt länge. På kyrkobesök. Ja, men jag önskar ibland att det skulle vara lite mera kunskapsgivande och lite mer som det var förr. För jag, i mina kyrkobesök har jag inte mött den bilden. Fast men jag sa också att det finns en kärna idag som håller på att hitta ett nytt språk som också har anpassat sig till den moderna människans frågeställningar på ett nytt sätt. Där den gamla, kan vi säga, patriarkala, auktoritära religionen inte... Ja, jag möter den väldigt, den auktoritära religionen, jag möter den väldigt, väldigt sällan. Väldigt sällan. Jag måste säga, jag möter väldigt sällan. Men det är väldigt höga siffror på framförallt unga människor som söker svar på andliga frågor eller vägledning på nätet via kyrkornas webbsidor. Så att, det är svårt att säga om det. Jag tror som du, man river inte ner kyrkmurarna i alla kyrkor, men det finns ju andra forum där man vänder sig idag där kyrkan är. Det är väldigt spännande som du säger, för där har ju då kyrkan börjat anpassa sig till den moderna tiden verkligen. Och andra någonting, men kyrkorummet är gräsligt avfolkat på söndagarna klockan 11 tycker jag nog när man tittar in där. Så att det måste vara andra vägar som man utvecklar, och det är spännande. Men vad ska vi då ha kyrkorummen till, kan man fråga sig. Såg du den undersökning eller det som stod i kyrkans tidning igår eller idag, hur många som hade tänt de där virtuella ljusen? Ja, jag minns inte siffran, men det var ju väldigt... Det var ett par hundratusen, kvarts miljon, som hade varit inne på vår hemsida där man kunde kryssa, i mormor, jag saknar dig, till någon som är sjuk, jag tänker på dig, eller det var lite olika alternativ. Och så är det ljusträd på några av kyrkogårdar, bland annat Hedvig Eleonora. Och så kunde man klicka på att få tända ett ljus i de här ljusträden. Alltså jag tror det var en kvarts miljon människor som hade varit inne på det. Men kallar du det för religiositet? Nej, alltså det är ett sätt att förhålla sig till... Precis, det är inte säkert att jag gör det, men det hör ihop med längtan efter andlighet. Eller att det... Men just ordet religion eller religier betyder att förhålla sig till. Så i den meningen är det ju religiositet, att man förhåller sig till något som är utanför en själv. Och som enligt till exempel kristendomen är också större än en själv. Alltså jag säger inte att allt detta är religiositet, men det kan vara det. Och jag tror att 75% fortfarande väljer att ha sina begravningsgudstjänster i någon form av kyrklig regi, säger också någonting. Och man får kanske en låg siffra om man frågar hur många som vänder sig till kyrkan, eller går till kyrkan en vanlig söndagsgudstjänst, men en högre siffra när man frågar om ber du, och så blir det en jättehög siffra. Och det är ju i någon mening ändå religion, tänker jag. Kan vara magi också, tycker jag. Ja, säg det. Berätta hur du tänker. Ja, till exempel, jag minns när jag blev av med min plånbok med bankkort och sånt där. Jag handlade i en affär, det var mycket folk omkring och la upp den på bordet för att hitta något annat i fickan. Och sen så var den borta. Och så sa jag, gode Gud, får jag tillbaka den här? Ja. Det var en bön.
Och det var inte, gud, jag skulle inte bry sig om min bankbok, så det borde han inte göra i alla fall. Men det är faktiskt mitt eget ansvar. Och men när jag ber då, eller när jag, om jag har gjort en drullig omkörning, vilket sällan idag men det har hänt tidigare, så kan jag säga, gode Gud förlåt. Mm. Alltså det kom väldigt automatiskt. Va? Mm. Och det här är, tycker jag, en sorts väldigt rimlig och inte särskilt ful handling. Men det handlar inte om religiositet eller någon tro på Gud, utan det handlar om att åkalla någonting som ska göra det lite säkra mig för ett kort ögonblick. Och jag ser omedelbart vad jag håller på med. Va? Men jag tror att mycket utav handlingar omkring till exempel bönelappar finns det på en del kyrkor nu. Man kan, och jag tror att det ligger ganska nära alltså, det magiska behovet av att det ska ändras, att det som är naturvetenskapligt givet inte ska gälla så att säga, utan här ska undret komma. Och det där kan jag tycka är ett litet sätt att förmörka människors sinnen, att hjälpa till med sånt. Vad man behöver ha hjälp med, det är att hur ska jag härda ut det här, hur ska jag kunna försonas med detta, hur ska jag kunna överleva det här på ett bra sätt, hur ska jag kunna låta bli att bli bitter och såna här saker. Mm. Det tycker jag är det stora undret. Mm. Men när vi ska börja och be att morsan ska bli frisk igen, eller då är vi ute och vandrar på osäkra områden, tycker jag. Det finns naturligtvis en hel del pedagogiskt arbete kvar att göra på det området, tror jag, från kyrkornas sida. Vi ska komma ihåg att vi är så ordlösa, så att väldigt mycket bön är ju antingen bara en ordlös bön, nämligen att tända ett ljus eller att gå in i en kyrka och sitta en stund, och att man liksom riktar sig mot det som jag inte vet vad det är för någonting, men att det och det är en religiös handling, menar jag, absolut. Men just därför att vi inte har orden så blir ibland orden fel. Vi kan också tända ett ljus och säga, gode Gud, låt mormor bli frisk. Mm. Fastän vi egentligen inte tror att Gud ska vara en trollkarl och göra mormor frisk. Mm. Men det handlar ju om att vi inte har orden att kunna uttrycka oss på det mystika sättet som Dag Hammarskjöld eller Tranströmer. Och därför tror jag inte man ska förakta den enkla bönen, låt mormor bli frisk. Mm. För att den kan stå för någonting som är mycket djupare. Som står för, ta hand om oss alla i en svår situation. Ge oss den kraft vi behöver. Ge sjukvårdspersonalen de ömma händer som mormor behöver nu. Därför att man har inte de orden, men man menar det. Mm. Men det går heller inte emot, ska vi säga, förnuftet och naturvetenskapen. När vi hoppas att sjukvårdspersonalen ska få det bättre. Och vi önskar dem allt gott. Så den bönen håller jag med om. Den är väldigt viktig, va? Men det är när gränsen kommer, när man ska göra under. Mm. Ja. Och det har vi fått lära oss ifrån barndomen. Att Jesus gjorde under. Han gick på vattnet. Han gjorde att man. Och det där har man verkligen. Åtminstone jag har fått i mig det under söndagsskolan. Och åren efteråt också. Att under görs i evangelierna. Och den ska vi tro på. Och sen ska vi samtidigt lägga till någonting. Men inte efter min vilja, utan efter din vilja. Och det där kan vi glömma bort, så att säga. Men... Nej, men det är jättekonstigt att du säger det, Johan, som är en sån klok människa. Som inte begriper att om vi gång på gång i evangelierna säger att Jesus gör ett under som är ett tecken. Då kan vi inte stå och klamra vid tecknet. Då kommer vi ju ingenstans. Ett tecken är ju någonting som visar framåt vart vi ska gå. Och vad som ska hända. Om vi tolkar tecknet. Men att stå där och klamra det där tecknet och säga att det är här jag är. Då har man ju inte kommit vidare i tolkandet. Jag är helt överens med det. Ja. Jag vill verkligen säga att du säger det. Nej, men det är därför att det här är, tror jag, ändå är ett problem. Vad vi tror på och vad vi inte tror på. Och att... jag tappade bort vad jag sa. Ja, men tror du verkligen att unga människor tror på att Jesus gick på vattnet? Nej, de tror inte på det, och de är inte intresserade av kyrkan därför heller, väldigt många av dem. Därför att de tror på att de ska ha snabba fix med kärlek och med nya relationer och så vidare. Och att bli snyggare imorgon än vad de var idag och så vidare. Så att den här föreställningen tror jag har väldigt mycket borta. I
tänkandet för många av ungdomar idag. Och istället så är det väldigt fixerat vid här och nu, gång på gång. Och, ja. Vi har många ungdomar som själva kan få svara på de här frågorna. Åsa, du har begärt ordet länge innan vi släpper in auditoriet, bland annat ungdomar. Men ungdomar som är här är nog en specialgrupp, ska jag gissa. Men nu är du verkligen... Ja, nu vet du. Ja. Ja, jag har dels en kommentar och dels en fråga. Kommentaren är en studie som jag läste om nyligen, som visade att barn som hade vuxit upp med berättelser om Jesus som gick på vattnet och så vidare hade svårare när de såg på filmer att hålla reda på vad som var påhitt och vad som var verkligt. Alltså deras uppfattning om vad som var möjligt blev påverkad. Så dels undrar jag då, jag tycker inte att det låter bra. Ska man undvika att berätta sådana saker för barn? Det var det ena. Men sen den mer allvarliga frågan är att om jag som psykiater åker ut för att någon kommer och söker hjälp, och säger att det är så fruktansvärt oroligt, jag kan inte sova, jag bara oroar mig hela tiden, så kan jag tycka som psykiater att det här är ju ett legitimt skäl att söka psykiatrisk hjälp. Och att jag som psykiater har redskap för att göra någonting åt överdriven oro. Men på vilket sätt kan det här vara en religiös fråga? Liksom, vad gör en präst när någon kommer är väldigt orolig? Och det här är en okunskapsfråga från min sida, jag är väldigt religiöst obildad. Jag tror att jag möjligtvis hörde samma program som du med en kille i det var det där sommarpratarna, så var en kille i Galenskaparna, jag kommer inte ihåg vad han hette, som hade vuxit upp med aftonbön och vuxit upp med... Nej, det här och sen så skrev han på sitt spinnack, tror jag, på sin segelbåt, så står det med stora bokstäver: jag tror inte på Gud, jag tror på tomten. För att han blandade ihop det här med Gud och tomten. Att det... Men det är ju tragiskt, men de flesta människor kommer ju ändå vidare. Att kunna som vuxen skilja på vad som är Hans och Greta och vad som den mystika upplevelsen av en tillvaro som är större. Men det är klart att när en person kommer med dödsångest och så tror jag inte att det är någon seriös själasörjare som trivialiserar den här ångesten eller oron. Och idag vet själasörjare att man inte ska heller kvacka på psykiatrins område. Men är det ett religiöst problem? Det är det jag försöker förstå. Det beror lite grann på den som definierar problemet. Och det gör ju inte själasörjare. Utan konfidenten. Genom att man går till en själasörjare som man själv definierar som ett religiöst problem. Annars skulle man inte. Därför är det ett religiöst problem. Ja, så skulle jag absolut säga att det är. Det är inte bara ett religiöst problem. Det är naturligtvis ett medicinskt. Det kan bli eller redan vara eller har varit ett psykiatriskt problem. Det är oftast tvärvetenskapligt. Ja, men nu så tror jag att... Får jag bara gå in på en kort sak, för att jag tappade bort mig att svara. Det är en viktig fråga där som du kom med. Att se... Jag menar att de här undren, det är ju metaforer som berättas i evangelierna. Men ibland kan man avmetaforisera det som berättas och kvar är bara det konkreta. Och det konkreta, det är att kunna gå på vattnet, det kan man ju inte göra. Det konkreta är för att det handlar om att vi kan övervinna väldigt mycket. Och det konkreta är att väcka döda till liv och så vidare. Men det kan hända att det handlar istället om en tro, en optimistisk sak som Jesus ville berätta om. Men avmetaforiseringen tror jag är en väldigt riskabel sak. Och att det är den konkreta tron. Och det är där som vi behöver ha en hjälp att komma tillbaka till metaforens område. Förstår du vad jag menar? Du ska vara så klok. Jo, jag tror att jag förstår vad du menar. Du är inte ute efter... avmytologisering, för att då försvinner liksom berättelsens kraft och djup och rikedom, och det kan man höra en del exempel på, och det är väldigt tråkigt, för att det finns väldigt mycket där att ta till sig. Även om jag inte tror att Jesus bokstavligt gick på vattnet. Nej, men om han säger då till den förlamade mannen som hissas genom taket och som alla barn som har gått i söndagsskola kommer ihåg, för det är så konkret, ta din säng och gå, så tror jag att han gjorde det. Jag tror att händelsen är riktig, för att den är så många detaljer i den och att den hände.
Men sen vad det betyder att vara förlamad i sin skuld och att han också säger dina synder är dig förlåtna. Mm. Där kan vi hålla på och lägga ut det väldigt länge. Vad betyder det att till sist bli så förlamad så jag kan inte stå på mina ben? Mm. Och just det här med att gå på vattnet, det finns en hieroglyf, det är, ni vet, det egyptiska skriftspråket, som är just ett par fötter på vatten. Som betyder, det kan betyda både möjligt eller omöjligt. Så att den här, alltså berättelsen att Kristus går på vattnet, för mig som troende är att Kristus, för vattnet står ju för det som både ger liv och tar liv. Det finns i dopet och det finns också det nedstigande i dödsriket, ner i vattnet. Det är att Gud står över liv och död och att det här är över liv och död. Det är inte alldeles enkelt, men det är... Nej, det är inte absolut enkelt. Nu tror jag att det är många som är sugna här i auditoriet. Då kommer vår programsekreterare Jan-Olof Fors att gå runt med handmikrofonen och så får man ställa en fråga, möjligen ge en kort kommentar eller belysa det, men inga linjeföredrag, snälla. Och sedan så kommer vi tillbaka strax till panelen. Så, gärna en hand upp. Det är trevligt om man står upp och säger sitt förnamn. Alldeles. Hej, jag heter Ida. Jag försöker tänka på hur jag ska formulera frågan, men jag tänker att man pratar om någon sorts sökan liksom efter att få uttrycka tro. Att många svenskar nu inte visar en öppet, inte går i kyrkan. Utan istället då väljer att visa den online, söker online. Men då tror jag att när man pratar om det här att självhjälp finns överallt, är lite samma som att Gud finns överallt. Och det är därför det är rimligt att självhjälpen är det där man får visa någon sorts tro öppet istället för att gå i kyrkan. Mm, bra fråga. Så. Är det någon i panelen? Ja, jag tror att man har kommit väldigt långt. I sitt sökande när man vågar själv definiera sig som kristen. Man vågar ha det lilla korset om halsen och markera. Man markerar att det betyder att jag är kristen, att man vågar det. Att det ger också en styrka att gå ut ur garderoben. Mm. Får jag säga en sak där också? Det var en existentialistisk fransk författare på Georges Bernanos som på 50-talet gav ut en bok som heter Prästmans dagbok. Och där var en bärande sentens. Gud behöver människorna. Att det är, och sen har det utvecklats på många sätt med att det är människorna som gör det här hela tiden. Gud gör sitt verk via människan. Och då kan man fråga sig, vad ska vi då ha Gud till? Det är viktigt att vi gör våra verk och det goda som vi vill. Vi lagar världen så att säga. Vi människor, att då är Gud överallt, som du sa, den är, att det goda som vi gör, det är Gud. Det tror jag är en kabbalistisk syn också som jag tror många skulle vara beredda att hålla med om. Och så vill du säga. Lite om det är att späda ut självhjälpsbegreppet, att tänka att jag tycker kan vara god självhjälp, så är det att späda ut gudsbegreppet lite, att tänka sig att Gud finns överallt. Inte minst om man knyter den goda. Hörs det dåligt? Ja, om ni läser Frans de Waal, så han är klimatforskare och har tittat väldigt mycket på det som vi skulle kalla för goda emotioner hos andra arter. Alltså empati, benägenhet att hjälpa, medkänsla och så vidare. Och han skulle då säga att det här är biologi. Att vilja göra gott är biologi. Vi är så skapta. Är det inte Gud då? Är biologin utanför Gud? Nej, inte vet jag. Här har vi en fråga till. Ja, Anders Nomer heter jag. Först en liten kommentar och sen en fråga. Det här med hur vi mår. 40% psykisk ohälsa för sjukskrivningar som sades idag. Och vad det beror på, som Johan sa, är att vi sätter alldeles för höga mål. Va? Kontexten ändras så fort så att vi inte kan nå målen. I folkhälsoenkäten, nationella, på de senaste 15 åren så visar det att unga tjejer mår dubbelt så dåligt idag som för 15 år sedan. Man ställer en enkel fråga, hur mår du? Och det är någonting som händer och det händer ganska snabbt. Så att det där tror jag är väldigt viktigt att fundera över utifrån de här perspektiven. Så jag får tacka för
filosofiska rummet här i salen. Det var en intressant diskussion. Frågan, Johan, du satt i en grupp som var nationell för på 90-talet, folkhälsogruppen, en folkhälsokommitté, du var expert i psykisk hälsa och skulle ta reda på varför mår vi dåligt i befolkningen. Jag tror att det var tre saker du kom fram till som forskningen visar. Att det berodde på de sociala nätverken, det här att, alltså, att vi blir bekräftade, blir vi älskade. Att vi har en meningsfull sysselsättning, att vi behövs där. Och känsla av sammanhang, Antonovskis begrepp, att vi har en förankring. Det ligger mycket nära. Har du någon kommentar omkring det här, Johan? Har det förändrats eller varför mår vi sämre för? Ja, alltså att vi mår sämre, det är ju beroende på hur man frågar, va? Hur frågebatterierna ser ut. Och de kanske är lite annorlunda idag och lite mer sensibla, så att säga, för frågor, för hur vi mår. Men jag tror inte det är sådana diametrala skillnader idag från några decennier tillbaka. Men de här tre punkterna som jag arbetar med då, eller punkter, det var cirklar som går i varandra och som vi hade i folkhälsogruppen en del hjälp av. Det är ju så lika dina formuleringar också, så att det här tycker jag är, därför tyckte jag var så spännande det du sa, utan att ha jobbat i folkhälsogruppen. Så, har någon annan hand här? Du får hjälpa mig om jag inte ser. När folk tänker så kan jag, får jag gå in. Mm. Den här huvudfrågan är ju egentligen, som vi sa någonting i början. Har tron blivit övergiven i ett sekulariserat samhälle? Och det tror inte jag själv. Utan jag tror egentligen att den religiösa längtan och också de religiösa svaren är mycket tydligare nu än de var för kanske 10-20 år sedan. Med att vi, i det här mångkulturella samhället som vi lever i nu, finns det mycket fler religiösa människor som tar sin tro på allvar. Och vi börjar mer och mer, vi ser både på gott och ont vad religionen kan betyda. Vi ser den väldigt mycket på ont. Alltså fundamentalister i alla läger, finns ingenting jag är så rädd för som fundamentalister. Det är, vare sig de är kristna eller muslimer eller judar eller någonting annat. Men det finns också så mycket av mogen tro. Så att jag tror inte alls att vi lever i ett samhälle som har övergivit tro. Jag vet inte om det är förhopp, om det är önsketänkande, men jag tror inte det. Bara, vill du säga någonting till detta? Nej, det är en annan fråga. Ja, ja. Jag tror inte heller det, och man har ofta uppfattningen att kyrkorna ser sekulariseringsprocessen som någonting negativt. Tvärtom så är det ju så att sekulariseringen har ju bidragit till att människor har gjorts myndiga, alltså andligt myndiga. Att man inte bara sväljer en tro man får hemifrån med hull och hår, utan man kanske överger den och kommer tillbaka till en vuxen tro. Så att det finns väldigt mycket positivt med sekulariseringen. Det råder inget spänningsförhållande, tvärtom så kan det vara en vitaliserande kraft. Sekularisering. Du vill säga något helt annat? Jag hade bara en fråga i anslutning till titeln. Om det var så att självhjälp och religion på något sätt fyllde samma funktion, skulle man ju förvänta sig att i ett samhälle där folk var väldigt religiösa så skulle det finnas mindre oro och mindre smärta och mindre ängslan inför döden och mindre missnöje och så vidare. Så vidare, jag förstår så här inte på det sättet. Och därför tycker jag att det verkar lite överraskande att man vill jämställa det här med att vara troende med att ha hittat en bra självhjälpsbok. Jag har liksom aldrig riktigt trott att det var det religionen skulle göra. Mm. Att religionens uppgift inte är att hitta självhjälp? Att det inte är att i första hand liksom lindra oro, ångest, tvivel. Jag skulle inte heller säga att det är kristendomens främsta syfte. Absolut inte. Nej. Utan många gånger, till exempel i själavård, att precis som i terapin, att härbärgera. Och härbärgera och härbärgera. Att Gud finns i det. Och det blir ju lite haltande liknelse, tänker jag. Absolut.
Nu har vi en fråga ute i publiken. Hallå, hallå. Jag heter Elisabeth och jag är psykolog och psykoterapeut. Jag har ingen fråga om självhjälp utan en fråga om religion. Vi sa här att om Gud finns och Gud finns överallt, djävulen då? Finns djävulen överallt? Vad säger svenska kyrkan? Eller finns djävulen inom oss? Det är alltså en seriös fråga. Jag funderar själv över sådana frågor ibland. Jag tror att människan föds in i ett sammanhang där det finns både konstruktiva och destruktiva krafter. Och jag tror att det finns, de finns i oss och de finns utanför oss. Och vi har andra benämningar. Djävulen blir ju oerhört, man ser det här, man får antropomorfa bilder. Alltså någon som springer med horn och svans nästan. Men jag tror absolut att det finns ondska överallt också i oss själva. Och jag tror att det är väldigt viktigt att se det, och att särskilt när man utövar makt, att man vet om att det finns sådana krafter i oss också. Men det finns också väldigt mycket som är gott naturligtvis. Vad säger du, Åsa, som inte tror att du skulle uttrycka det på ett annat sätt? Nej. Att jag skulle skippa Gud och djävulen, men det är klart att det är väldigt, väldigt mycket som talar för att många av oss skulle kunna utföra handlingar som vi egentligen tycker etiskt och moraliskt är felaktiga under givna omständigheter. Mm. Och även att vi har enorma krafter inom oss att uppoffra oss och göra gott när kontexten är rätt. Mm. Mm. Kan man säga att det onda också aktualiseras när kärleken är frustrerad. Det lilla barnet som inte har fått någon gott bemötande utvecklar ganska mycket onda sidor lätt. Och att alltså det är bristen på det goda som blir det onda. Vill du säga något, Kalle? Vi har en fråga till. Ja, en fråga till Åsa Nilsson. Peter Tjönfeldt, jag är gymnasielärare i psykologi. Mina elever sitter lite utspritt här. Jo, i en föreläsning för Hjärnfonden så inledningen säger du, Åsa, att mindfulness var ingen bra plats att vara på i början. Du använder ju mindfulness i ditt arbete, om jag förstår det rätt, inom DBT, dialektisk beteendeterapi. I vilka platser ska mindfulness inte användas och på vilka platser menar du att det var en bra plats att vara på? Anledningen till att det inte var en bra plats att vara på från början var att jag skulle då på Karolinska institutet så är ju miljön är ju väldigt, vad ska vi säga, akademiskt rättroende. Det finns en massa fundamentalistiska vetenskapsmän också. Det är inte bara inom religionen som de finns, men väldigt övertygade om vad som är rätt och fel och så vidare. Och att forska på någonting som inte går att riktigt beforska med sedvanlig vetenskaplig metodik, det är någonting som gör att man blir klassad som oseriös, eller att man är en frånfälling, eller man har avvikit från den rätta stigen och så vidare. Så att det var på det sättet som det inte var ett bra ställe att vara på. Nu har det ju visat sig med modern hjärnavbildning att mindfulness är ett fantastiskt bra ställe att vara på. Därför att många av de sakerna som händer när vi tränar mindfulness är synliga i hjärnan. Och då blir det plötsligt godtagbart vetenskapligt. Men det var ett antal år där kollegorna tyckte att det var lite synd om mig som hade gått och irrat iväg i de här inte seriösa områdena. Men nästa fråga då var om det finns något tillfälle man inte ska utöva mindfulness. Var det det du undrade? Det tycker jag inte. För mig så handlar mindfulness faktiskt om kärlek. Medkänsla med sig själv och med andra. Jag kan inte se något tillfälle i livet där det inte skulle vara fel att försöka förhålla sig kärleksfullt. Mm. Och så handlar det om att försöka handla på ett sådant sätt så att man inte skadar andra. Det är en annan sida av det här med kärleksfullhet. Men jag kan inte heller se att det kan vara fel någonsin. Och sen handlar det om att ta ansvar för sina tankar, sina känslor, sina handlingar. Det tycker jag inte heller kan vara fel någonsin. Mm. Det finns ju apropå religion väldigt mycket mindfulness-erfarenhet ifrån kloster och ökenmödrar, ökenfäder och
ignatiansk spiritualitet och så vidare. Det är lätt att glömma det idag, men det finns. Förlåt, ju. Ska man inte definiera ordet mindfulness, eftersom inte någon har definierat det ikväll? Utan... Ja, just det. När jag använder mindfulness så handlar det om att bli medveten om vem jag är och min plats i tillvaron, det jag gör just nu, och att vara i nuet. Och det är oftast i bön, i mindfulness. Vad skulle du säga, Åsa? Ja, jag brukar ducka frågan och säga att mindfulness har ingen accepterad definition. Mm. Och kan utövas på väldigt många olika sätt, så att experterna då är inte överens. Så jag tycker det är mycket bättre att om man ska tala om mindfulness att börja med att säga att när jag säger mindfulness, då menar jag det här. Mm. Och sen behöver man inte hålla på och fråga sig vad det egentligen betyder, utan att, som du gjorde just nu. Mm. Det här är vad ditt sätt. Så, har vi någon avslutande fråga? Ja, där kommer jag. Jag heter Ingrid Morvik och är psykolog och har jobbat under årtionden i samband med kris och katastrof. Och min fråga är, samhället erbjuder väldigt lite möjligheter för stöd och självhjälp i svåra kriser och katastrofer. Då människor som kanske aldrig går i högmäss eller kyrkan kommer då till våra kyrkor här i Sverige. Hur funderar ni alla kring det? Jag sitter och funderar här under tiden och tänker på, först kommer jag ställa mig själv frågan, har jag läst några självhjälpsböcker som har hjälpt mig? Som är kristna, och då kommer jag på att jag faktiskt har det. Jag uppfattar många av Patricia Churusandans böcker som en sån typ av uppbyggelselitteratur, sa man nog förr. Men jag skulle nog vilja säga att varken, och till en fråga som flög runt här tidigare, om Gud finns överallt, ja, det tror jag absolut, även på webben. Men Gud, webben kan aldrig ersätta mänsklig gemenskap. Och det kan inte heller självhjälpsböckerna. De kan inte ersätta mänsklig gemenskap. Jag tror att Gud finns i allra högsta grad närvarande i den mänskliga gemenskapen. Så webben och självhjälpsboken kan aldrig ersätta det. Alltså, jag kanske ska fånga upp den där frågan om kris och katastrof. Ja, just det, den också. Och där, det är ett ganska bra exempel på detta. Det är ett jättebra exempel på det. Jag tror man kan inte byta ut människor i det sammanhanget. Kyrkan har ju fått en väldigt stor betydelse vad det gäller kris och katastrof. Visserligen brukar jag ofta säga att vi gör inte annorlunda än vi gör vid vanliga begravningar eller vid vanliga kriser. Men när det blir många människors kriser så har vi samma behov av att liksom hålla ångesten på avstånd genom en rit. Att få den i en form eller få ha olika typer av gudstjänster, som jag ju har lett själv flera sådana gudstjänster och vet vilken betydelse som det har. Mm. Och sen den enskilda själavården där många präster gjort fantastiska insatser. Mm. Började med Måbydalsolyckan i bussolyckan i Norge med Kista-ungdomarna, där prästen reste i så fort han fick höra talas om det, så byggde upp ett krisarbete i Kista som fick vara förebild för annat arbete. Mm. Ja, Estonia och tsunamin och så vidare. Mm. Och då, det är ganska intressant att väldigt många människor väntar sig då en god kraft och erfarenheter från kyrkans värld. Storkyrkan var fylld till sista plats och många kyrkor runt om i landet. Därför att man söker, och även om man inte söker Gud, så söker man också mänsklig gemenskap i det sammanhanget. Det skulle man aldrig få på webben. Någonting som också är i kris och katastrofen, det är att det är så många som är inblandade och man delar sitt lidande med väldigt många andra, och det är lite annorlunda än
den enskildes kris. När en dotter omkommer i en bilolycka och sånt där. Därför att då är man ensam och folk får tummen i mun, så de vet inte vad de ska säga. De kommer inte att besöka och så vidare. Men när det händer väldigt många på en gång, då sker en mass tröst här. Och man gråter ihop och man kan tala om detta och bara få prata om det länge. Man ska inte sluta att prata om det som är besvärligt så snabbt. Som jag tror de flesta har förhoppningen att om det har skett ett enskilt trauma. Då ska man får tjata om det här ett tag, men inte allt för länge. Och för då orkar folk inte höra. Och det är också jobbigt att höra, så det är inte någonting att vara överlägsen att säga så. Men att katastrofen där är, det är många som är inblandade och det känns som en väldigt annorlunda. Jag skrev en bok som heter Kris och utveckling en gång i tiden. Och det var många som använde den som en sån här självhjälpsbok också. Men vad jag missade där, det är katastrofen. Sen har det blivit ett tillägg till den boken i senare upplaga. Där katastrofpsykiatrin, katastrofpsykologin får ett eget utrymme också. För det är så pass särskilt. Kvällen lider mot sitt slut här och jag skulle vilja vända bollen tillbaka till våra kära inledare. Om vi har glömt allt annat som ni har sagt här ikväll, vad vill ni då skicka med oss nu, vi som sitter här, innan vi går hem? Tro, hopp och kärlek. Jag läste ett citat av den här Nobelpristagaren i medicin, Arvid Carlsson, fick år 2000 tror jag det var. Och bara ramlade förbi när jag bläddrade i lite böcker idag. Så säger han: ingenting är så bra för hälsan som att känna att livet är meningsfullt och att varje dag innebär något nytt. Det här snusenkla så att säga, men samtidigt svårt att erövra. Att arbeta varje dag med att ta till sig att livet är meningsfullt och att varje dag är en ny dag och innebär något nytt. Ja, jag skulle kanske anknyta till Caroline då och säga mer med tomman och syskala. Och det får bli kvällens slutord. Och vi säger varmt tack till konstnärsfrågan Johan Sjöberg och Caroline. Tack också till er som har varit med oss här ikväll och välkomna tillbaka till Sankta Katarina.